Vad ska man säga när man har det skitbra? Det är bara njuta. Är du beredd då? Ja, jag är beredd. Nervös? Nej, det är jag som ska fråga dig det. Bengt Gran, du vinner 3 miljoner 551 000 kronor! Mina barn har fått pengar. Men jag har gått upp 5 kilo på kuppen. Telefon står ut med. Nu kan ditt postnummer vinna 107 miljoner. Ta chansen på postkodlotteriet.se.